Alexander Svan som leder, men inte leder med så förfärligt mycket. 5 sekunder ungefär. Vad får han nu för tid här ute vid 20? Han vet precis hur läget är nu. Han får baktider utav ledaren. Sen springer med här Dolla Järna ledare. Och 27 slog jag in på min egen klocka här. Vi ska se om vi får något på Svan. 54.27 hade jag på min egen klocka. Vi noterar det så länge som en inofficiell tid på Svan vid 20 kilometer. 39, han är alltså 35 sekunder efter Svan. Femma ligger Lars-Erik Ramström, 39.55. Sexa Thomas Eriksson, 39.58. Torgny Mogren sen 54.26. Då ändrar vi den till en sekund till 54.26. Thomas Eriksson då på ingång dit. Låg 54 sekunder efter i varvningen. Ja, går han ju bra. Han har... Går han ju jättebra. Går bra här. Eller om det är Gunde som har sackat lite. Han tar in på Svan, helt klart. 55-13. Jaha, ja. Vad tyder nu detta på? Kanske kan bli en riktigt, riktigt spännande strid det här om guldmedaljen. Och 44. Han har tappat mycket på Thomas Eriksson. Han har väl... Så här ser... Snart 54 minuter på Majbäck. Svan har 54.26. Majbäck var... halvminuten efter... vid 15 kilometer. Jag undrar jag om inte Majbäck tar på Svan här. Bra Majbäck! Det gör han. Majbäck har ju åkt starkt hela tiden. Han öppnar ganska svagt men har jobbat sig in i loppet. Håland är på uppgång. Majbäck är på uppgång. Thomas Eriksson är på uppgång. Nu är det inte mycket som jämfört med Svan. Och han har tagit in massor på Svan. På det här tungåkta partiet som är lite Majbäcks specialitet också. 54.35. Han är nu 9 sekunder. Lite drygt efter. Han har åkt det här partiet från varvningen upp till 20 kilometer på 15 minuter. Precis. Han har tagit in 22 sekunder på Gunde. Oj, oj, 15 oj. Sekunder på Thomas Eriksson och... hela 50 sekunder på Lars-Erik Ramström. Hur ska det här sluta? Det är ju alldeles väldigt öppet just nu skulle jag vilja påstå. Var... Ja. Det har han gjort. Det lär inte bli någon medalj idag för Torgny Mogren. Och 46. Och då har han tappat... Han har tappat 44 sekunder på Majbäck. Tio sekunder före Gunde, ropar Dala Järna ledarna. De är väl alldeles till sig nu förstås. Och 20 före Majbäck, säger de. Det är väl intressant att se tendensen här, hur han går jämfört med framförallt Majbäck kanske. 54.14. Och då leder han. Han har förlorat 5 sekunder ändå på Majbäck som har gått mycket starkt i det här partiet. Men han leder ju.
med 21 sekunder över Majbäck. Ja, ska det räcka? Men han gör ändå ett bra lopp. Får en bra genomkörare nu då inför... Inför långloppen som startar här nästa helg. 56-43. Han ligger sjua just nu på den tiden. Ja, en chans, en plats bland de 10 bästa kan det bli för Anders. Fullt godkänt. Ren vid varvningen. Mogren hade 55-46 här vid 20. Han går väl lite snabbare än Mogren i alla fall. Ja, det gör han. Mm. 55-28. Han åker. Ja, det är 4 man det handlar om i den här tävlingen nu när det gäller medaljstriden. 54-46. Då ligger han 11 sekunder 4. Efter Majbäck. Då har han alltså tappat några sekunder, men inte så många. Och då ska vi ju veta det att Majbäck har gått snabbast av alla från varmningen ut till 20. Ja. Majbäck 54-35, Danielsson 54-46. Sen är Thomas Eriksson nu femma, 59 sekunder efter Håland, och Henrik Forsberg är sexa, 1:13 efter. Ramström är sjua, 1:13. Ett bra lopp bland de osidade. Och där har vi svar. En 10-31. En 11-10. Då har Thomas Eriksson slagit Gunde med några sekunder på det här partiet också. Han är 39 efter nu. Han var väl 47 efter förut. 8 sekunder. Räknar jag rätt då? 8 sekunder, ja. Har tappat över en halv minut. En 12-19. Hade tagit in mycket på det tungåkta partiet. Det är inte mellan 15 Majbäck och 20. Syns där, men han kommer väl snart. Där kommer en hel röd dräkt. Det där ser ut att vara Majbäck. Ja. Har en halv minut på sig nu för att passera Gunde Svan. 9 sekunder var han efter. Men nu kommer han att vara lite granna före Svan. Ja, han kommer att vara klart före Svan. 1:10:15. Han är 16 sekunder före Gunde Svan nu. Det här är en medaljör. Frågan är om det är en guldmedaljör vi ser i bild. Det 20, är snabbare, 20 sekunder snabbare än Gunde Svan på det här partiet från förra tidskontrollen. 17 före Mogren vid 26,5. Håland är förvarnad. Mogren har tappat mycket hand. 1:12:05. Då har han nu i alla fall gått förbi Lars-Erik Ramström.
och har väl chans att bli kanske bli sjätte man i det här loppet. 1:10:15. Håland var 21 före Majbäck vid förra passeringen. Han har tappat mot Majbäck. Men hur mycket har han tappat då? Det är inte mycket. Jag undrar om det inte är den blivande svenska mästaren som kommer här. 1:10:11. Han är 4 sekunder före Majbäck nu. Och han var faktiskt 20 sekunder. Ja visst ja. Det... Så att Majbäck är klart på gång. Så är det ju. Svan går i mål på 1:20:31,3. Henrik Forsberg passerar också kontrollen nu på 1:11:32, femte plats. Hetsar Majbäck, för här är det frågan om ifall Christer Majbäck ska vinna sitt första SM-guld. Var nog lite snabbt ute där när jag utnämnde Håland till blivande mästare, men klockan jämfördes ju då med Svan. Den borde ju rätteligen ha jämförts med Majbäck. Majbäck som alltså låg 4 sekunder efter Håland vid 26,5 kilometer. Och nu är han på toppen och han bara utför in i skidstart. Sven-Erik Danielsson vid 26,5. Här har alltså Svan tiden 1:10:31. Och Danielsson nu 1:10:34. Han närmar sig Svan stadigt. Han är nu bara 3 sekunder efter Svan. Danielsson som ligger på fjärde plats fortfarande, men som har en bronsmedalj på gång kanske. Och Ottosson hänger med i suget efter Sven-Erik där. Och så småningom ska vi väl också ha Håland inne för varvning. Eller inne för passeringen kilometer från mål. Vi ska hålla ett litet öga på det också. Han startar 10 minuter efter Gunde och det har gått nu precis 7:52 sedan Gunde passerar vårt märke här inne i skidstadion. Christer Majbäck svänger in på upploppet. Han har aldrig varit bättre än trea i ett SM-lopp. Men nu kör han för en medalj av ädlare valör. Men kör han för silver eller kör han för guld? Det vet vi inte förrän Lars Håland går i mål. Men han kommer att slå Gunde Svan. Och Majbäck går i mål på 1:20:08,8. Han tog ytterligare 2 sekunder på Gunde på de sista dryga kilometern här. Han är 1 sekund efter Majbäck, 1,5 kilometer före mål. 1 sekund är han alltså efter Majbäck. Och nu ska vi se. Nu står Dalar-Järna-ledarna utplacerade strategiskt i backen. Nu gäller det för Lars Håland. Om han ska kunna bli svensk mästare. Upp för den sista backen nu. Nu ger han allt. Det är så att det tjuter i bröstet på honom. Han har bara en meter kvar innan han får vila utför. Och ni hör att publiken är med på noterna. De flesta vet nog vad det handlar om här. Och nu tar han genast i vägen, bredvid spåret. Lite bakhållt där, han får staka ganska tidigt. Larry Porrum har gått i mål på 1:25:12. Han ligger sexa just nu. Ramström 1:23:21,1. Mogren var 14 sekunder före Ramström vid den senaste passeringen. Och han kommer ju att slå Ramström klart. Ramström som tröttnade rejält på den sista milen. Ingen medalj för Torbjörn Mogren idag, men en skaplig placering kommer att bli.
1.22, 29,5. Han ligger just nu fyra, men han kommer att få stryk av Håland. Förmodligen av Forsberg, Danielsson och kanske också Ottosson. Men nu gäller det striden om SM-guldet på 30 kilometer. Det vågar vi väl lova. Om inte Danielsson har gjort något alldeles fantommässigt på sista biten. Men förmodligen gäller det nu guldet. Lars Håland har 10 sekunder på sig nu mot Christer Majbäck. Och han har upploppet kvar. Och han stakar, han kommer inte att klara det. Nej, nej, det går inte för Håland. Jag tror han tappade sista här i sista uppförsbacken, en kilometer från mål. 1.20, 17,1 och han tappade rejält på den sista kilometern. Han fick stryk med 8,3 sekunder. Majbäck var starkast på slutet. Då har tappat lite på Gunde här. Han är 9 sekunder efter Gunde Svan. 9 sekunder från bronsmedalj just nu för Sven-Erik Danielsson. Då lär det inte bli någon medalj för Sven-Erik Danielsson ändå. Som inte lär lyckas pressa sig förbi Gunde Svan då på den här allra sista kilometern. Vi tror väl inte bra tid. Anders Blomqvist har under tiden gått i mål på 1.23, 54,5, just nu sjunde plats. Forsberg går in på 1.21, 39,9. Forsberg går in som femma före Mogren, ja, men efter Thomas Eriksson. Forsberg kommer ju att petas ner av Danielsson, kanske också av Ottosson. Svensk mästare. Han heter Christer Majbäck, det är bara att gratulera. Ja, tack. Vad säger du? Ja, det är jätteskönt det här. Du stod här bredvid och var väldigt nervös när Håland var på väg in. Ja, jo, det var ju sekunder för. Jag hörde från 26,5 att det skiljer 4 sekunder, så att då är det nervöst. Det här är din första SM-guld. Hur var din taktik? Det verkar som att du gick ut ganska försiktigt i början. Ja, jag försökte att inte gå ut så lösande. Jag var så stel, så kant. Jag tror att jag var mer spänd än jag brukar vara inför. Och sen började jag släppa efter 5-6 kilometer började kunna åka skidor riktigt bra. Gunde, han gick hårt ut i början. Ja, han gjorde det. Vad tänkte du då? Ja, man måste se vid 5-6, det är då man börjar se vad som händer. Fortsätter att dra från då kan man. Men då stagnerade det där och då tänkte jag att det kan inte omöjligt att ta honom. När var det loppet avgjordes? Var det vid 2 mil? Ja, det andra varvet har jag också väldigt bra då, men jag vet inte vart. Jag har inte haft tid direkt på Håland. Det är vart det avgjort. Men det är väl uppifrån 4-8 och så där har jag tagit in mycket för. På andra varvet. Mm. Det är bra, tack ska du ha Christer, ja, grattis en gång. Tiden är ute för Sven-Erik Danielsson gentemot Gunde Svan, men ett strålande lopp har han gjort ändå, Danielsson, när han kommer in på 1.20, 43,0 och blir fjärde man i den här SM-3-milen. Det måste vara Sven-Erik Danielssons bästa lopp på bra länge det. Ja, han är gången på 8 år som Ottosson inte kommer på prispallen på en SM-3-mil. Ja, där bröt han sin fina svit. Men han var aldrig riktigt inne i det här loppet. Vi allra första resultatlistan. Christer Majbäck vinner alltså med 8,3 sekunder före Lars Håland. Trea och bronsmedaljör Gunde Svan. Och fyra Sven-Erik Danielsson. Majbäck tävlar för Jukkasjärvi och tvåan, trean och fyran tävlar för Dala-Järna. Vilket stafettlag det där är. Thomas Eriksson femma. 1.14 efter och Henrik Forsberg sexa, 1.31 efter. Jan Ottosson blir sjunde man, 1.35 efter. Torgny Mogren som tappade mycket mot slutet blir 8, 2.20 efter. Segrarens tid. Jyrki Ponsiluoma blir 13:e man och ni ser kung, vår kung stående där tillsammans.